mina kära och fina vänner. Jag har saknat er så mycket. Idag har vi en ny berättelse som handlar om rökelsen i kyrkan. Och genom vår berättelse idag kommer vi lära oss vad rökelsen är och vad den används till i kyrkan. Kom, låt oss se tillsammans. Rökelsen består av olika väldoftande ämnen och används i kyrkans alla böner för att uppfylla Guds ord i den heliga Bibeln. Till exempel, låt oss se tillsammans i det gamla testamentet. I det gamla testamentet sade Gud till profeten Mose för länge sedan att Mose skulle göra rökelse, och Gud berättade för honom hur han skulle göra den. Och eftersom rökelsen är helig sade Gud till Mose att ingen fick använda den utom prästerna. Gud sade även att det skulle finnas ett speciellt altare bara för rökelsen i uppenbarelsetältet, platsen där de brukade be för länge sedan. Det finns även en profetia som Malaki sade, som bekräftar användningen av rökelsen än idag. Och så som bibelversen säger, på varje plats ska man bära fram rökoffer och rena offergåvor åt mitt namn. Malaki 1:11. Och detta var rökelsen i gamla testamentet. Låt oss se och lära oss om rökelsen i nya testamentet. I nya testamentet vid tiden för Jesu födelse kom de vise männen för att hylla Jesu barnet. Och de hade med sig tre olika gåvor. Guld, rökelse och myrra. Rökelsen är ju den rökelse vi pratar om, och den symboliserar Jesus Kristi prästerskap. Det finns även något mer som Sankt Johannes förklarade för oss. Att han såg 24 präster i himlen och var och en av dem höll i ett rökelsekar och frambar rökelse inför Guds tron. Och med detta har vi fått veta rökelsens historia och dess användning. Rökelsen tyder på flera olika saker. Till exempel i bönen. Varje gång vi ber Gud om något upplyfts våra böner precis som rökelsen. Så som bibelversen säger. Låt min bön vara rökelse inför dig. Psaltaren 141:2. Och även Guds närvaro i kyrkan. Till exempel, när vi ser hela kyrkan fylld med rökelse, påminns vi om att Gud är mitt ibland oss. Så till exempel kan vi se att prästen frambär rökelse i flera olika platser i kyrkan. Och varje gång han frambär rökelse på en plats betyder det något. När han frambär rökelse inför altaret och runt omkring det tyder det på dess helhet och Guds närvaro vid altaret. Prästen frambär även rökelse när den heliga bibeln läses upp, och det visar hur viktigt och ärofyllt Guds ord är. Prästen frambär även rökelse på en annan plats, framför ikonerna. Och det betyder att helgonen ber för oss och att vi ber om deras förböner för oss och att vi ärar dem. Och prästen går även med rökelsen bland församlingen. Detta för att välsigna dem och upplyfta deras böner och ta med sig dem tillbaka till altaret. Nu har ni sett hur viktig rökelsen är i kyrkan, och med det är vi klara med vår berättelse för idag. Men innan vi lämnar varandra vill vi lära oss de här fina bibelverserna. Okej?
Jag säger och så säger ni efter mig. Låt min bön vara rökelse inför dig. Psaltaren 141:2. Låt oss säga den en gång till. Låt min bön vara rökelse inför dig. Nu är dagens berättelse slut. Gud vare med er och jag kommer sakna er så mycket. Hej då!